Välkommen tillbaka, Willys här. Vi ska fortsätta med våra filmer i FreeCAD och gå igenom lite verktyg den här gången. Och jag ska ta några filmer framöver där vi går igenom de här klassiska verktygen i part design. Sen finns det ju som sagt verktyg i alla arbetsbänkar. Men jag ska försöka gå igenom dem så noggrant som möjligt. Och det innebär att jag har förberett lite grann också i skisserna. Så jag kommer inte att sitta och skapa alla skisserna nu när vi går igenom verktygen. Utan jag kommer visa vad jag har lagt för skiss och sen kan du jobba därefter också. Då kan du pausa det här programmet medan du skapar skissen. Och vi ska prata då om 5 stycken verktyg idag. Och det första är pad, eller solidifiera som det heter på ett finare språk. Och det är alltså en verktyg där man fyller skissen med material kan man säga. Och sen ska vi prata om varv där man skapar då en rund cirkel. Man skapar utifrån en axel. Rotera. Och de här 2 verktygen, både solidifiera och varv, finns även i de andra. Speciellt i part workbench. Vi ska prata om profilsvepning. Alltså det verktyg nummer 3 där uppe. Där man då skapar en produkt mellan 2 skisser. Eller loft kan man också säga. Vi ska prata om additivt rör. Det är alltså likadant som den förra. Men man bygger via en path. Alltså man bygger via en linje. Själva produkten. Och sen ska vi prata då om additiv helix också. Hur man jobbar med den. Lite kort kan jag också nämna om de här primitiverna som finns. Det är en hel grupp där. De finns också i de röda ikonerna uppe i listan. Och man kan säga så här att de gula, det handlar om att man bygger någonting utåt. Man bygger material. Och de röda, det tar man bort. Så kan man uttrycka det. Så vi ska börja med de gula och se hur de fungerar. Jag ska försöka vara så noggrant som möjligt. Det finns en del saker som jag inte har jobbat med heller, som jag har sagt tidigare. Men jag lär mig också hela tiden. Och vi provar får vi se. Sen är jag jättetacksam att jag får de här kommentarerna. Någon har kommenterat att man hör inte vad jag säger. Och jag försöker att få bra ljud. Så jag vet inte riktigt om det är dåligt på inställningar, den som lyssnar. Men jag ska försöka att ha kraftigt ljud på så att du kan själv sänka i så fall på din dator. Men vi kör igång med FreeCAD och testar de här olika verktygen. Vi öppnar då FreeCAD och vi öppnar Part Design och ett nytt dokument. Nu tänker jag göra en väldigt snabb skiss som vi ska arbeta på. Och vill du hänga med nu så kan du passa på. Annars tar du uppgifterna, gör dem i lugn och ro och så kan du pausa programmet och fortsätta sen när vi har gjort ordning skissen. Men vi skapar en kropp, en skiss. Vi börjar med att använda en rektangel för här uppe. Och så ställer vi oss där och så gör vi en rektangel som ser ut så där. Det här avståndet på den sätter vi i 100. Okej. Och den sätter vi också i 100. Och vi ska centrera de här 2 mot den horisontella linjen med det verktyget där. Så. Och så trycker vi på close. Vi ska använda pad-verktyget. Vi klickar på pad och så sätter vi 100 där. Så vi har en kub att jobba på. Nu gjorde jag lite galet. Vi dubbelklickar på den igen och så väljer vi symmetriskt där. Så vi ser att det här hålkorset hamnar i mitten på sidan där. Och så okej.
Vi lägger en ny skiss och den vi vill lägga i XY-planet. Så där. Vi går ner och visar snitt så vi kommer ner till skissen och vi lägger en båge där. Vi ska ta det här verktyget först och extern så vi får en hjälplinje. Vi hämtar bågverktyget, ställer oss någorlunda i mitten och går ut och markerar. Och så går vi runt, tillbaka dit och klickar en gång. Vi ska ha den punkten ska vara centrerad, så vi tar de där två, ska vara centrerade över den med det verktyget sådär. Och vi sätter en diameter bara för att. Och det är bara att vi godkänner den. Och sen ska vi lägga då sammanbinda sketchen så vi får en liten jämn linje sådär. Och så trycker vi close. Då ser vi att då har vi sketchen i mitten. Vi går upp och väljer pocket. Sådär. Och vi tar den 15. Vi ska göra en ny skiss. Och då gör vi så att vi använder den här skissen som vi har här. Vi högerklickar, väljer kopiera. Och vi ska bara ha sketchen 001 här. Så vi tar bort allting annat. Och väljer OK. Vi ställer oss i rutan. Och trycker Ctrl V. Där har vi vår lilla skiss. Vi gör så att vi lyfter upp den i bodyn så att den också ligger inne i bodyn. Vi markerar den och då ser vi att den ligger där. Och vi ska klicka på attachment. Så där. Position. Och det är Y-axeln vi ska flytta. Alltså uppåt. Eller förlåt, Z-axeln ska vi flytta. Alltså fel där. Z är ju den blå, rakt uppåt. Så då plockar vi upp den, ser vi här. Vi tar den 20 uppåt. Där ser vi den. Vi markerar den och så trycker vi pocket. Men den här gången väljer vi omvänt. Och vi tar den 20. 15 kanske räcker. Så där. Där har vi nu våran lilla skiss som vi ska arbeta med idag. Och då ska vi börja med det här pad-verktyget som har lite fler funktioner i sig. Och då vill jag lägga skissen här nere. Om jag väljer skiss så kommer jag att lägga mig här någonstans i mitten. Men nu kan man gå in och välja var man vill lägga skissen. Så jag väljer den här. Men innan jag klickar på den så ska jag byta och göra om hela blocket till transparent. Så vi ser lite grann vad vi håller på med. Och då är ju det sista vi har gjort är ju pocket. Högerklickar. Så går vi in på utseende där. Och så finns det en liten spak här nere som heter transparent. Så vi drar ner den till 87 någonstans. Och trycker close. Och ser vi, då har vi fått den här lite transparent så vi kan följa med och se vad vi gör för någonting. Och då gör vi så att vi markerar den ytan, lägger musen på den, klickar på den och så väljer vi skiss. Där har vi ytan och där lägger vi då vi kan ta en hexagon där. Då lägger vi den så där, vi kan ta den där att den är horisontell. Vi behöver inte ställa några parametrar här nu. Och så klickar vi close. Då har vi den. Nu ska vi använda det här pad-verktyget och det finns lite olika funktioner. Vi klickar på pad. Och då ser vi att den kommer upp här då i 10 mm. 10 mm är ju då default i FreeCAD. Här kan du då välja, så jag sätter 12 där exempelvis. Så, för att bara visa. Under dimension här uppe
så finns det lite fler verktyg. Klickar vi ner där så har vi då 4 till. Och det innebär att väljer jag till sista så lägger han sig här uppe till sista ytan. Så klickar man på den, då ser ni, då går han upp hela vägen till slutet. Väljer jag till första, då går han till första ytan efter skissen. Och väljer jag upp till yta, står det. Man kan tolka det som att det är upp till ytan, men det är upp till ytan. Här kan jag välja själv var jag vill lägga den. Ska se. Sådär. Så markerar jag exempelvis här uppe så går den hit. Markerar jag här så kommer den lägga sig där. Så vi kan prova att lägga den där istället. Ser ni? Så här kan du bestämma själv var du vill lägga den någonstans genom att klicka på den ytan som du vill ha. Och den 5:e är då 2 dimensioner. Och klickar jag på den så ser vi här att han går ner och ställer sig symmetriskt. Men det är 2 dimensioner. Den första ligger ju på 12 ser vi här. Den första här. Och den andra ligger då default 10. Så om jag klickar på 12 där så går han ner på 12 även den nedersta här. Och här kan man ju då ändra beroende på om man vill ha upp den och den ner, eller här kan du justera själv på de dimensionerna. Finns en liten funktion till som även finns på dimensioner. Så klickar jag på dimensioner här och väljer täpper vinkel, täpper ängel. Så klickar jag på den, ser ni här, då ändrar man vinkeln. Alltså inte skissvinkeln. För den som är här nere är ju den du har satt i original som sketch. Utan han byter den som är freehand. Alltså den du har byggt upp, den ändrar han. Och går man in på 2 dimensioner här ser ni. Ja, den ändrar ingenting den första här. Men sen kan man ju ändra den andra till 12 också, då säger vi. Så det kan man ändra. Och du kan också gå in och ändra omvänt. Nu är det ju, har vi satt samma. Men om man sätter exempelvis nu då 15 här på den ena. Och så väljer man omvänt. Då lägger sig 15 här uppe och 12 neråt. Där har du då hur du kan jobba lite grann med de här olika pad-verktygen. Det finns några fler här som jag inte har jobbat så mycket med. Men det finns Sketch Normal, man väljer referens, eller Custom Direction. Så klickar jag på Custom Direction, här ser ni. Då kan man ändra vinkeln, alltså vilken riktning de här ska gå åt. Så exempelvis om jag ändrar Y-axeln, jag klickar på den. Och ser ni, då ändrar man den här axeln. Och jag kan även ändra åt andra hållet. Så man väljer X som är den röda här. Så klickar jag på den. Då ändrar man även den riktningen. Så man kan styra lite grann genom att ändra de här olika vinklarna. Så vi sätter den på 0 så länge. Så ska vi fortsätta och jobba lite grann med de andra. Och så tar vi dimension. Nu är vi tillbaka i utgångsläget. Sätter vi 0 där. Så där. Där har vi nu hur man använder pad. Nu ska vi titta lite grann på sen nästa avsnitt hur man gör ett varv. Hur man jobbar med det. Då ska vi börja med att jobba med nästa funktion som är då varv heter det i FreeCAD. Vi lägger en ny skiss och den vill jag lägga då i det här fallet i XZ-planet. Vi ska jobba med
X-axeln. Så där. Vi tar ett rektangelverktyg. Och så ser ni att jag lägger det lite utanför kroppen. Så här. Och det är lite grann av en anledning. Så där. Vi sätter ett avstånd på den. På 150. Gör vi. Så. Close. Där har vi nu skapat då en skiss utifrån X-axeln. Vi markerar den och så tar vi rundverktyget. Och här händer ju någonting då som ni ser. Jag har skapat den här borta och då lägger han sig runt. Men det är inte där jag vill ha den. Utan orsaken att den blir här, det är att den, när den är klar så går han igenom ordinarie kropp. Så väljer jag exempelvis horisontalaxeln här, då ser ni, då händer ingenting. Det finns ingen kropp att arbeta med. Den ligger helt utanför kroppen. Däremot när vi hade vertikal axel, då ser vi hur den går igenom. Den har en kropp att arbeta med. Så vi trycker cancel och så gör vi om vår lilla sketch. Så ser ni att den ligger utanför. Vi tar och gör så här att vi markerar den. Och så sätter vi då ett avstånd där. Och där sätter vi minus 0,1. Då ser vi att då går den in 0,1 inne i sketchen. Vi börjar alltså inne i sketchen. Och så trycker vi close. Vi försöker igen med att göra då ett varv. Markera den och så klickar vi på varv. Och då ser ni, den fungerar inte heller. Eftersom den då är fortfarande lagd i Z-axeln. Nu väljer jag horisontellt, det är det vi ska ha. Och då fungerar det alldeles utmärkt. Då har den det här som en bas och så bygger den utåt. Och så kan vi då gå tillbaka och titta på den. Vi väljer revolution. Och så tittar vi på utseende. Och så ändrar vi tillbaka till mallen. Då ser vi här, har vi skapat då en cirkel utifrån den lilla mallen vi har gjort. Vi kan prova att göra en liten detalj till för att visa. Vi tar och skapar en ny skiss. Vi lägger den också i XY-planet. Vi hämtar extern geometri. Och så lägger vi den där uppe. Har vi skapat en liten hjälplinje. Vi hämtar det här som heter B-spline. Och så gör vi några stycken sådana här. Vi kan kalla det för att det blir handtag. Så. Och så kan man dra upp dem lite grann och göra lite fina sådana här bågar. Här för att visa lite grann bara hur man kan göra där. Och så hämtar vi då polyline. Vi går ner en liten bit i skissen. Så där. Och så väljer vi den att den ska vara horisontell. Så. Här har vi nu skapat en liten mall till. Och trycker close. Markerar den och så gör vi en snurrgrej till. Återigen så hamnar den på den vertikala, men vi ska ha horisontellt. Så där, då har vi skapat då en liten ny detalj på den. Och så använder man varv. Nu ska vi gå över och använda en ny funktion.
additiv profilsvepning. Då är vi tillbaka igen och då ska vi göra då verktyg nummer 3 som är additiv profilsvepning. Och då gör vi så att vi lägger en sketch. Nu har jag skapat en platta bara här för att visa lite grann. Man klickar på den och så lägger vi en ny sketch där. Vi skapar vi kan ta en helix igen. Sådär. Vi tar en diameter på den. På 15. Vi sätter ett avstånd på den till centrum på 40. Och vi sätter en höjd på den på 15. Och så close. Det är första skissen. Vi går in och högerklickar på den och väljer kopiera. Och där ska vi bara ha skissen eller sketchen 001. Okej. Vi markerar bara och ställer oss med musen i rutan och trycker några stycken gånger här. Ctrl V. Kopierar. Vi tar samtliga och lägger in den i bodyn så att de ligger samlade allihop. Vi dubbelklickar, den första har vi satt botten på. Vi dubbelklickar på den andra. Och här ser ni så ska vi ändra det här måttet till 25. Vi kan göra så här, vi sätter 20 istället där. Så. Och så trycker vi close. Vi tar nästa. Och den sätter vi. Vi kommer åt den. Där. Nu sätter vi 25 på den. Och så tar vi den nästa. Den tar vi, hade vi 25, vi kan ta den där på 22. Close. Och så tar vi sista. Den tar vi bara 10. Där har vi nu skapat allihop som ni ser. De ligger lite ojämnt. Vill man så kan man rätta till dem. Och då tar man första. Och så tittar man på den och så lägger man den horisontellt. Vi tar nästa och lägger den horisontellt. Så gör vi så med allihop. Så blir det snyggt och fint. Jag skulle ha satt den första horisontellt också och då blir de andra exakt. Men då har vi fixat det så att de ligger horisontellt allihop. Vi ska ta profil nummer 2. Klicka en gång. Sen står det attachment. Och vi ska ha Z-offset på den. Sätter vi 25. Det räcker med. Vi kan ta 19 på den bara istället. Så. Vi klickar på nästa. Och så sätter vi 22 på den. Och den tredje tar vi 40. Ni ser att de kommer på lite olika höjd. Så vi ska ändra den där. Ska vi sänka lite grann. Till 12 bara. Sådär. Och så tar vi sista. Och den tar vi då. Vi ska se den där då på 40. Då tar vi den där på 55. Och så klickar man så där. Den vart inte av. Den ska vi ta 55. Nu har vi flyttat de här sketcherna lite olika. Mest för att visa bara. Och om du hamnar i det här läget. Om du tittar nu lite grann så är det knappt så att man ser sketcherna.
Och då kan man göra så här att man går upp och väljer det sista man har gjort. Det är ju pad här borta. Högerklickar, utseende, och så kan man klicka ner dem så att de blir lite transparenta här. 98, där någonstans. Och då när du kommer hit då ser man profilerna också tydligare. Och nu ska vi alltså använda det här som heter då additiv profilsvepning. Vi markerar första skissen. Ni ser att den är grön där. Vi klickar på det här verktyget. Och då får vi upp den här menyn. Och så klickar vi på lägg till snitt. Och så tar vi nästa. Och så gör vi så på allihop. Allihop ska vara med där. Där har vi nu en profilsvepning. Nu ska vi gå in på pad igen. Här är det sista vi har gjort. Additivt utseende. Och så går vi ner och väljer klockan. Så tänk på det när du ska ändra någonting. Att man ändrar det sista man har gjort. Så där kan man då göra en profilsvepning med olika skisser.